en Snapchat för dig. Och det är allt jag har att säga, så vi kör igång direkt. Hej Leon, vad har du för stjärntecken? Fortsätt med det, jag älskar dig. Hejdå. Mitt stjärntecken är skorpion, tror jag. Hej, här är du med Splay. Här är min fråga. Och jag älskar dig på YouTube. Åh, jag älskar dig mer. Jag kliar mig på knät. Jag har morgonlock som ni ser. Jag är inte missbry. Jag älskar dig och du sätter mycket. Och min fråga till dig är ifall att du skulle kunna ha en fanträff i Stockholm. Med till exempel Saga Tomo. Tyvärr inte med Saga Tomo, men med Luke Tomo. Yes, damn! Jag skojar, nej gud. Jag vill inte prata om det. Men vi skulle nog kunna styra upp det. Så... Gilla videon om ni vill ha en fanträff med Luke Tomo. Yay! Min fråga till dig det är hur började du med YouTube och varför började du? Ja, det är så klart. Alltså varför? För att jag älskar att kolla på YouTube. Alltså det första med när man kommer hem det är att gå in på nyligen uppladdat. Eller är det bara jag som gör det? Så då tänkte jag, jag tycker det är tråkigt när inte andra YouTubers, alltså när man inte har någon att kolla på, förstår ni vad jag menar? Och då tänkte jag att det är så här. Blir det än mer att kolla på nu när jag kommer till YouTube-livet. Jag ska. Sen en grej som ni borde göra bättre. Det är inte, alltså jag vet, jag blir glad när ni frågar så här. När kommer nästa video? Det är kanske för att ni längtar till nästa video. Men alltså, när någon säger så att du lägger aldrig upp videos. Alltså jag har ingen skyldighet till att lägga upp videos. Och alltså jag försöker, man har skola, jag är ingen robot. Alltså fattar du vad jag menar? Jag menar en video i veckan, vet ni hur lång tid det tar att redigera på datorn? Alltså det är roligt och sådär, jag älskar det jag gör. Men jag försöker verkligen. We are back to aloha. Jag skulle. Vad är ditt bästa fotbollslag? Mitt bästa vet jag inte, men mitt favoritlag är typ Chelsea. Jag älskar dem, men det går dåligt nu. Jag tar vissa som inte har gjort videos också. Så det blir roligt också. Vad tycker du om att Luke byter kön? Luke har inte bytt kön. Och den andra grejen. Jag vet inte varför jag sa två grejer. Men alltså hon slash han har inte bytt kön. Favorit husmanskostmat? Jag vet inte vad husmanskost är, men köttbullar med makaroner när jag gör dem själv och inte Ikeas som alla hypar för i onödan. Vad fick du att börja med YouTube? Älskar dig så mycket du skit, så mycket ska vi vara tillsammans. Abubban. Det var fint sagt faktiskt. Kan du göra mer vloggar på YouTube? Ja, det kan jag göra. Det kan jag verkligen göra. For all the times that you're in my parade, and all the clouds you get in using my name, you think you broke my heart, oh God, forget that. Det var allt för den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi nästa video. Hej då!